som icke lyckas i allt. Och några andra ser på dem, så ser de att jag fallt. Men Gud vill vi ska hjälpa och lyfta varandra upp. Det är en riktig måte att tro att det finns hopp. Har du någon gång gått i dem med sko? Det är icke alltid som du tror. Tänk med kärlighet, syster och bror. Jag har aldrig gått i dem med sko. På den som ligger är det kärlighet och hopp. Nej, det är som Herren sagt där, löft varandra upp. Herren önskar att alla ska komma sig upp igen. Han älskar alla lika, den du dömer är hans vän. Har du någon gång gått i dömmes skor? Det är icke alltid som du tror. Tänk med kärlighet, syster och bror. Jag har aldrig gått i dömmes spor. Betaltes vår hjälp, så la oss tänka på andra och älska dem som oss själv. Vi vet icke hela historien, på tungen sett nå en vakt. Herre, hjälp mig och älska så som du har sagt. Har du någon gång gått i dem med skor? Det är icke alltid som du tror. Tänk med kärlighet, syster och bror. Jag har aldrig gått i dömmes spor. Har du någon gång gått i dömmes spor? Det är icke alltid som du tror. Tänk kärlighet, syster och bror. Jag har aldrig gått i dömmes skor. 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 Ja, välkommen till Country Gospel TV. Ja, välkommen, och vilken härlig sång du börjar med, Kåre. Har du någon gång gått i dämme sko? Vad tänkte du på egentligen när du skrev den sången? Hade du för trånga skor eller? Nej, men det är ju alltid sån, syns jag då. Och kanske jag kan gå till mig själv först, att när jag ser ett människa första gången så ser jag hur det går klädd. När det kommer in dörren, för exempel, ser hur den går klädd, vilket kroppsspråk de har. Och
I løpet av bare sekunder så danner vi oss et bilde av den personen. Og jeg vet ikke hvordan det med deg, men du vet mer om det mennesket plutselig enn det nesten de gjør selv. Du, enten så dømmer du det, du har en, enten så er det ikke bra nok klær, det er et eller annet feil. Du finner et eller annet, eller du blir veldig glad at åh, det er bare herlig, herlig, herlig. Altså, men stort sett så finner vi et eller annet. Man gjør altså en felbedømning. Det vet jeg ved et tilfelle faktisk. Når jeg träffade, det var två jenter och som jag blev väldigt god vän med, begge två. Men den ena tänkte jag att henne kan jag nog inte bli vän med för hon verkar så tyst. Hon säger nästan ingenting. Men den andra jenta som pratar jättemycket, henne kommer jag bli väldigt god vän med. Men det blev precis tvärtom. På den platsen var jag ett år, då nere i södra Sverige som jag var under ett år i min ungdom. Och det var faktiskt precis tvärtom och där lärde mig någonting att det som vi först ser med ögonen, det är inte alltid det som är sannheten. Många gånger kan den långa, efter tiden går, Kåre, så lär man ju känna en person på riktigt. Och då ser man ju lite mer vad som verkligen är sannheten. Och jag tror att man ska vara väldigt försiktig när det gäller att döma. Det är till och med någonting som står i Bibeln om att döm inte för att ni inte själva ska bli dömda. Och det är ett väldigt bra bibelord tycker jag som vi borde lytta till lite oftare. Så kanske vi kan faktiskt finna guldkorn där vi inte trodde att det fanns. Ja visst, ja visst. Alltså det är helt horribelt hurdan vi är sammansatt. Men när vi har kommit upp och när vi är liksom lite upp på. Jag tänker inte den gången jag satt med flaska, jag var helt nedåt. Jeg var satt full av piller, og når jeg da var plutselig helt klar i huet igjen, og jeg skulle begynne å møte folk, så var alle over meg. Jeg var under null. Sånn kjentes det hele tiden. Men når du er over, sånn som jeg er nå, det er like lett for meg å tenke feil om deg, som det er for deg å tenke om meg når jeg var der. Det finnes jo faktisk en beretning, Kåre, som handler om at det var en tjenere, som hade en herre och han fick efterskänkt de pengarna som han var skyldig. Men så gick den här tjänaren till den som var tjänare åt honom och så krävde han det som den var skyldig honom. Men då kom hans herre tillbaka till honom och sa eftersom du krävde det från din tjänare i sin tur så kommer jag kräva det från dig. Och det på något sätt, då tänkte han ju naturligtvis på Gud, att Gud har tillgett oss. Så vi ska också tillge andra och efterskänka andra deras skuld till oss. Snackar jag faktiskt om i ett annat program här just när det gäller tillgivelsen. Att det här är väldigt viktigt. Men också när det gäller relation till människor. Att om du kommer dig upp så ska du vara snäll med dem som inte har kommit upp. Det ska vara naturligt men i städen så är det många människor som faktiskt slår neråt. Men vi, jag brukar säga på svenska att man fjäskar uppåt och så slår man neråt. Vi har skrudd samman av de gener vi fick när vi blev fött. Och vilken uppdragelse vi fick, vilken kultur vi har vuxit upp i, vilken situation det var under uppväxten. Och för inte att snacka om vilken hållning eller vilken skola vi har gått på, allt samman, vilken samfund, vilka kamrater och allt samman. Det vi skrudd samman av och så blir vi den personen. Och någon har lyckats, någon har blivit mobbad här nästan och andra har klarat sig. Och det människa är unikt och du är original. Du ska få lov att vara original. Till och med du som är enäggad tvilling då. Ja, tusen tack. Det var jamma gott sagt för det har jag aldrig nästan hört. Jag har alltid hört att du är också unik. Ja, jag är inte fan men det är för jag har brodern din att skylla på. Och det är också bra. Det har også vært kjekt å ha, når jeg ikke hadde sertifikat selv, og bror min kunne sitte på fyllekjøringen min, så var det veldig greit når jeg har en tvillingbror. Vi sparte ett sertifikat, så vi hadde noe å kjøre på. Men det var så lenge siden, så det er preskriberet da. Ja, men det, nei, jeg synes det er moro å tenke tilbake på. Så, du er litt gær. Det er kult, men du er original. Og vet du hva? Du kommer ikke bare fra mamma og pappa, du kommer fra himmelen. Vi har hørt at Jesus kom fra himmelen, men vet du hva? Det står at han allerede i mors liv har han tegnet deg. Du er så verdifull. Ingen kan ta din plass. Og det er så dumt når jeg hører disse sangene, og du skal få høre den ene.
Och det är den heter ju så. Apefrö. Jag tror att jag är ett människa och inte ett apefrö. Och det inslaget det ska du få lite senare här. Och det var jag hörte på August Amundsen på radion. Och när han i ett intervju med den där mannen bort i Sverige som var professor, och professorn hela tiden hållt på med skulle överbevisa Åge, du må förstå det, Åge, vi kommer ifrån aporna. Och då kunde inte Åge Samuelsen dysa, så han sa, ja, så när jag ser på dig så börjar jag lura. Så, men vi har blivit lurt hela vägen av dessa så kallade vetenskapsfolka, och som lägger ut och lägger ut hur härlig du är, schimpanse familjemedlem. Är så dumt att det är så, det är rätt, det är så dumt. Jag reste i tvil, inte i tvil, men i upprör till familjeparken i Kristiansand. Tog kontakt med Julius. Han ville inte ha något med mig att göra. Och det var inte familjesvaghet, det var något annat. Han ligger på lite annat plan än mig. Och om du hade varit en schimpans så hade de inte släppt ut dig från dyreparken heller. Nej, det var det. Men du vet att när vi blir satt på dyrenivå, då hade du varit något värt. Och vi ser på människovärde idag. Det är mer synd på en hund. Du får klaga hvis du gör något med en hund eller en katt eller något sånt. Men gör du något med människor så får du aldrig klaga. Du kan drepa så många du vill, ser ut till. Det är liksom, samfundet är att du som människa är inte något värt idag i förhåll till dyr. Men jag menar, Gud hans placerat en ande, för den som är svensk, i dig. Du är först och främst en ond som bor i en kropp, som har en själ. Du är först och främst en andlig skapning. Därför kan du få kontakt med levande Gud. Därför kan du få kontakt med den levande andevärlden. Om du vill ha kontakt med djävulen så kan du det också. För du är andlig fött som en ond och bor i en kropp. Och den kroppen ska du inte vara så länge i. För Gud kunde inte göra det. För att han hade berett en himmel och en ny jord till dem som ville tjäna han och ville vara i ett nytt paradis. För det är det handlar om. Vi ska tillbaka igen till utgångspunkten. Som när alla har det bra. Men Gud han skapade oss med fri vilje. Så vi icke skulle tvingas in i något. Jag tänkte att jag ville spöra dig, Lena. Eftersom att du icke stammar ifrån apene. Nej. För det om du är svensk. Så vill jag bara säga. Varför blev du en kristen? Ja, egentligen så halkade jag bara in på ett bananskal på ett möte för att jag ville höra på bra musik. Möte, kristen möte då? Ja, och jag sa till min kristna väninna, jag sa, kan inte vi gå på det där och lyssna på de här? Nej, sa hon. Så tänkte jag, okej, jag får gå själv. Så jag gick faktiskt i den här frikyrkan själv och satte mig där och lyssnade. Och så säger han så här, om du... En bil ska köra till en kul plats, en morsomplats. Så säger du, kan du inte säga kanske och sätta in ett ben i bilen. Och sen, ja, då förstår du själv vad som händer. Utan antingen så hoppar du in i bilen och följer med. Eller också så lår du vär. Så låt det bli, som det heter på svenska. Och så tänkte jag, jaha, är det så? Och så sa han, ja, det här med Jesus är på samma sätt. Och tänkte jag, jaha, tänkte jag. För det hade gått och konfirmerat och jag fattade ingenting. Men Gud och sånt trodde jag väl på något sätt. Och så sa jag, Jesus om du finns så fräls mig, sa jag. Och det var en sån här jätteenkel liten bön som jag bad. Så fick jag svar att jag faktiskt upplevde någonting där. Och jag hade ingen kristen bakgrund, bara en liten konfirmation och sådana saker. Och så är det ju för många idag. Vi vet egentligen inte vägen hur man ska kunna få tag på det här. Det verkar så vanskligt och massa religiöst, nästan som man måste gå teologiskt universitet bara för att liksom kunna veta någonting om det här. Det verkar också dessutom väldigt, väldigt tråkigt. Väldigt trist. Så att det var ingenting som jag längtade efter som 17-åring. Men när jag fick det här, liksom, ja, är det en person som man kan få kontakt med? Okej, Jesus, om du finns så fräls mig. Och där hände det någonting. Så att när jag kom hem och så tog jag fram den här bibeln jag hade då och började läsa den här gamla översättningen. Den svenska översättningen är väldigt
den gamla. Ja, en väldigt gammaldags. Ja. Icke någon för en 17-åring. Men jag märkte det att jag förstod vad jag läste. Och så hade jag slutat svära. Så mamma var ju alldeles förtvivlad. Så, vad är det du håller på med för någonting? Ska du bli tokig nu? Eller, nej då, det är ingen fara. Så, det här är jättebra. Och jag hade fått många nya vänner där bland ungdomarna. Och, så visst var jag jätteglad. Så det är något av det bästa jag gjort i livet. Verkligen. Så det kan jag rekommendera. Men jag var inte sån där en spelevink eller sån där en... Du var ingen alkoholiker du? Nej, och jag var, brukar jag säga, jag var väldigt snäll. Ja. Så att om jag inte hade blivit frälst då så hade jag säkert förhoppningsvis i alla fall varit en snäll människa. Men jag vet ju att det är inte det som gör att vi kommer till himlen en dag. Jesus är faktiskt vägen till himlen har jag sen fått lära mig. Och att tro på honom, det är vägen dit. Och livet här är mycket bättre samman med Jesus än det var utan honom. Livet är tufft lika väl, med eller utan Gud. Men man har en hjälp från en person till. Det är ungefär som du har en support. Du har en egen support som du kan ringa till. Och så är Jesus för mig. Han är min support hela tiden som jag kan ringa till i vanskligheter. Men han vill gärna snacka med mig också när jag har det bra. Han vill att jag ska ta kontakt hela tiden när jag vill. Han är ju väldigt gentleman, Jesus. Så han pressar sig aldrig på någon. Så har du mött kristna som pressar dig så är det inte från honom. Men han kommer till dig på det sättet så att du kan ta emot honom på ditt sätt. Det tror jag är väldigt viktigt. Varför vi måste ta emot Jesus? Jag vill bara ta lite grann. Det vet du att, hvis du läser gamla testamentet så ser du att de offrar dyr. När de hade gjort något fel så måste de offra dyr. Och blodet av det dyret det skulle täcka över felen som de hade gjort. Och eftersom felen var så var det vilket dyr de skulle också offra. Det kunde vara från hönor till geiter till lamm och till oxar. Och blodet skulle täcka över och det Gud bevisat att detta blodet skulle täcka över skylla. Men så ser vi att då Jesus kom till jorden. Och han blir döpt av Johannes. Så står det: där går Guds lam som bärer alla världens fel. Står det. Står det i Johannes. Det är han som bärer alla världens fel. Och det är det som är hemligheten, skjønner du? Han har bärt det. Så vi behöver inte offra ett lamm eller en geit för det om du har gjort något fel. Vet du vad? Det föregår idag och ja, jag vet det. Men du behöver det inte. För det är en som har blivit offrad en gång för alla. Det du behöver det är att tro på Jesus den levande. Och ta emot han. Då vill det tillregnas dig. Men om du förkastar det så är det upp till dig. Men hör nu. I Nepal i 2013 så på i löp av en uke så offrade de 265 000 dyr. Det är förfärligt. Och blodet av dem skulle täcka över. Det var offringar för de tillbad en Gud där som de hade på en påle. Den blev kallt för kärlighetens ett land. Det förekommer faktiskt i väldigt många religioner. Ja, men detta här är lite sensationellt. När du får sådana nyheter från Nepal som är det mest fattigaste landet du kan tänka dig. Och där kommer det dras 1 miljon människor med varsitt dyr. För att tillbe den avguden. Och för att offra till den. Och de, jag såg de hoggbitar. 5 000 stora böfflor. Det vill säga att vi har inte kommit en meter längre runt förbi oss i världen. När inte vi får tak i Jesus, då blir det offring. Och vet du vad? En dansken som fick mig in i tv. Det var i Sverige och Norge också förut. Ja, det var det. Ja. Erling Nilsson Nilsen, han kom till India. Den gången vi startade tvn i Oslo. Och han kom in plats. Han inte fick lov att predika. Fick inte lov att säga någonting. Men så spurte han, kan jag få lov att be för syke? Så fick han lov till det av myndigheterna. Och där tog de, och kom han till en stamme som aldrig hade sett vite. Så kom de med 28 stycken ut sjuka, hövdingen också. Fick lov att be för dem.
Och där så blev alla helbredda. Och han kommer tillbaka till Norge och så säger han: "Här har jag tagit en film för varför myndigheten stoppar mig." Så tog en bild av djävultemplet där, hvor de hade akkurat offrat en 14 år gammal son. Vi snackar om 1989 snackar jag om. De hade akkurat offrat en 14 år gammal son för att de skulle få avlingarna tillbaka igen. Och jag fick bilden in och vi lagde TV-program i Oslo. Och han reiste tillbaka och så säger de där: "Vi har letat efter den gode ånd i alla år. Men nu har vi uppdagat. Nu kom du med den. För demonerna vet vi vem är. De onda ånden vet vi vem är. Det var därför vi offrade." Och i löpet av 3 år så blev det djävultemplet fjärnat. Och jag fick ny film tillbaka. Där reiste sig ett kyrkebygg. Eller en menighetshus. Ett församlingslokale på samma platsen. Och i löpet av den tiden så över 5 miljoner blivit frälst in den gången. På grund av det under som skedde. De slutade att offra. För de visste de måste offra blod. Alla vet det. Bara vi ser i världen idag. Så många kristna som blir tagit av livet. Varför det? Djävulen, han söker blod. Han är nött till att ha blod, så blir han inte tillfreds. Det är en världen du inte ser som vill ta från dig allt. Makter och myndigheter i himmelrummet och Lucifer står bak. Djävulen står bak. Han vill stjäla från dig allt. Men du skjønner, Jesus han kom och han tog alla dina mina fel, inte bara det. Han satte djävulen på plats. Och han satte demonerna på plats. Han kom in i himlen. Han tömte dödsriket för de troende, tog de med sig upp till faderns trone. In i paradis. På grund av Jesu blod. Så du skjønner, alla dina fel, hela världens fel tog Jesus. När du kommer till han så går alla dina fel, de försvinner ifrån dig. Du behöver inte bära den byrde längre som det är att ha levt ett långt liv eller kort liv. Någon är ju färdig, de tar liv av sig när de är 14 år. Jesus, han är lösningen. Hans blod kan, är det kun det som kan rädda hela världen. Ja. Men du får ha det väldigt gott och Gud välsigne dig. Vi ses snart här igen. Hej då. Hej då. För en del år sedan så sitter jag och hör på ett radioprogram av Åge Samuelsen och en svensk professor. Och professorn han vill ju gärna ha det till att vi stammar ifrån aporna. Så ser du Borg och skönner i Åge att vi stammar ifrån aporna. Och då ser Åge på honom och säger han: "Ja, när jag ser på dig så börjar jag lura. För jag är morgondagens kristen, för det är det här som trängs. Jag har på hodet under armen, och armen är i blind. Och jag har Jesus i mitt hjärta, min Herre och min vän. Och jag klarar inte en man i lomma mi, för han är större än den." Jag tror jag är ett människa och icke ett apefrö. För det om jag lignar lite på Julius och jag är kanske lite sprö. Jag tror att Gud har skapat mig akkurat som jag är. Därför ser jag mig i spegeln och är förnöjd med den jag är. För jag är morgondagens kristen, för det är det här som trängs. Jag har på hodet större än den. Jag har nå blivit en kristen, andra också det. Och vi har den samma Jesus som i överflod av liv. Varför hänger på sig masken när du inte får det till? Nej, ta Jesus upp lomma dig, för det är bara han som kan ge dig liv. Och jag är morgondagens kristen, för det är det
min herre og min venn. For jeg klarer ikke gi en mann i lomma mi, for han større enn den. Det morgendagens kristen, for det det her som trengs. Jeg har ikke hodet under armen, og armen i bind. Jesus i mitt hjerte, min herre og min venn. Jeg klarer ikke en mann i lomma mi, for han større enn den. Jeg klarer ikke en mann i lomma mi, for han større enn den. Jeg klarer ikke en mann i lomma mi, for han større enn den.